Hej och välkomna till min kanal. Jag heter Judith och idag spelar vi The Sims. Där ligger vår nya bebis och den bebisen har vi förut fått. Den kan nog vakna, den där lilla bebisen. Sen den andra där och vakna nu, den där stora babyn och den där andra lilla babyn. Men den kan också äta lite, men man kan inte kolla hur den har det eller så. Det tycker jag är ganska så tråkigt. Det där var ganska roligt, mina vänner. Vad tycker du att bebisen ska äta? Ska hon äta i matstolen, få en flaska eller? Okej, okay, den heter Mimi. Och bara snarkar och sover. Det var verkligen bra val. Och... kolla hur bebisen har det. Jag tänker kolla hur bebisen har det. Nej, det är inte så kul. Bebisen måste äta. Bebisen måste äta. Okej, bebis. Du kan ju äta, bebis. Nu är den glad. Du kan också äta i barnstol. Men bebis typ bara 2 år eller 3, 4. Jag tycker att mamman kan gå och vakna. Jag ska väcka. Vad ska hon göra då? Hon ska ta hand om de bebisarna. Oj, mamman ska äta. Mamma ska äta. Nu ska mamman äta. Okej, bädda. Okej, mamman är gravid tror jag. Kanske kalla sig gullig bebis. Och nu behöver mamma byta blöja. Byta blöja på bebisen. Byta blöja på bebisen. Okej, Fassan, du ska gå dussa. Helt okej har bebisen. Bebisen behöver byta blöja. Ändå en äldre, mina vänner. Det är väldigt roligt att gå på skolan, mina vänner. För jag har blivit mobbad i klassen. När det var rast en gång. Oskar hetade mig. Jo, typ varje dag. En dag där det var ganska länge sedan så förstod jag hans grej. Typ bara för att jag lag mot en av hans kamrat som bara varit min kamrat. Och då är han bara arg på mig varje dag. Hur kommer det sig det, mina vänner? Alltså så går hans arg aldrig över, så jag är lite irriterad på han. Det är nog min mamma och pappa som har dött nu också. Som är i gravstenen. Hallå mamma, hör du mig? Hör du mig mamma? Jag hör dig. Vem är det som ropar efter mamma? Hur har bebisen det? Kan du kolla det, Helena? Eller om man ens kan det. Det Sims 4 fanns det när du var 16. Det enda man hade var Super Mario, Super Mario. Men kan ni vara lite tysta då? Men stäng du bara dörren. Okej, den där andra bebisen, vad ska den göra? Okej, pappa. Jonathan kan fixa det. Jonathan, vad gör du? Okej. Du tycker på det just nu, Jonathan. Det behöver du inte ta hand om den andra bebisen. Vänta, har de fått en ny bebis? Det har de, såklart. Pappa, vad kul. Woo! Vi gör en video. Gör ni en video? I mina vänner. Sitt inte sådär nära micken. Ursäkta om jag lät lite stöd. Okej, mina vänner. Okej, mina vänner. Okej. Det där var inget som lät, mina vänner. Okej, mina vänner. Vänta, man kan se på bebisen hur den mår. Vad ska man äta idag då? Nu ska vi äta hund. Bajs med... Nej, mosad mango kanske. Det har hon aldrig ätit. Kanske det. Yoghurt. Mm. Okej, mina vänner. Jag är lite orolig att jag är lite störd så här. Alltså jag är orolig, men det var allt för denna videon. Så vi ses. Ta hand om er. Och vi ses i nästa video. Hej då!